Hej gänget, Benny Sjöstedt på Peak Performance. Idag har vi en väldigt stor och härlig nyhet. Det är nämligen så att vår samarbetspartner Malkas Träningscenter har startat en ny värvningskampanj. Och då kommer vi stå för det härliga priset som är 10 000 kronor i ett presentkort från oss. Så se till att motivera dina vänner, kollegor, bekanta, så har just du chansen att vinna ett presentkort från oss på 10 000 kronor. Du som är medlem på Malkas Träningscenter har även 15% på ett helt köp på ordinarie pris hos oss på Peak Performance i Kalmar. Så in och värva den där kompisen, bekanta, familjemedlemmen, så har du chansen att vinna ett procentkort på 10 000 kronor och shoppa precis vad du vill här inne. Så välkomna in till oss på Peak Performance Kalmar.